En brand utbröt på torsdagskvällen på Regeringsgatan i Landskrona. Larmet kom in vid 6-tiden och polis, räddningstjänst och ambulans skickades till platsen. En man fick brännskador i ansiktet och fördes till akuten i Lund. Även en hund räddades och den fick syrgas av räddningspersonalen på plats. Enligt räddningstjänsten ska branden ha brutit ut i ett kök. Branden är nu släckt och polisen misstänker brott och ska upprätta en anmälan om allmänfarlig vårdslöshet.